Du har väl inte missat att du kan hitta min grymma merch på fandai.se. Au! Där får du! Och där får du! Och där får du! Ouch! Jag ska klippa av det håret! Nej! Inte mitt nya fina hår! Jimmy, varför står vi alltid och slåss här? Är det inte roligare om vi samarbetar på något vis? Ja, det kanske är smartare. Ja, jag tror nästan det. Här borta har vi någonting, Jimmy! Kolla in det här! Vad är det för någonting? Jag vet inte. Vad kan det vara för någonting? Okej, så jag är fighten i laget. Och Jimmy, du är den som ska bygga. Ja! Mina vänner, har ni sett min nya utstyrsel eller? Visst är det nice? Nästan lika nice som min snygga tröja på riktigt och min grymma ryggsäck. Vänta, hur får man pengar i det här rackars spelet? Vi ska alltså samarbeta här, mina vänner. Yo, Jimmy, jag gör ditt jobb nu. Det är jag som håller på att bygga här borta. Kolla, jag har redan köpt det. Jajamän, här kan vi få lite pengar. Så för er som inte riktigt hänger med, mina vänner, så ska alltså jag och Jimmy bygga ett hemligt gömställe så att vi kan gömma oss från allt och alla. Det blir som vårt hemliga högkvarter. Och vi märkte precis en sak, mina vänner. Jag har den röda sidan. Och jag har den lila sidan. Tror jag i alla fall. Tommy, de är här inne och ska försöka mörda oss. Du måste ju slåss mot oss. What? Dem. Ni är bäst, säger han. Åh, nej! Sluta! Säg inte att jag är bäst! Eller vänta nu, han var ju snäll. Han hade till och med Tommy-tröja på sig. Åh, nej! Brutalt! Jimmy! Hur ska jag kunna sova nu? Jag råkade uffa vår följare. Det är bara uffa nu, här. Här får du. Titta, Jimmy slåss där borta. Åh nej, Jimmy kommer bli så hårt ofan. Alexandra är galen. Okej. Boom, jag har just nu 500 kronor, mina vänner. Akta dig, Jimmy. Vi måste hitta en defense. Tommen, du måste ju slåss här. Ja, jag ska ofan dig. Perfekt. Sluta slå mig. Kolla, jag har köpt lite defensive macapärer. Ska den här väggen vara något att skryta om, eller? Men vadå, det är alltid någonting, Jimmy. Yes. Okej, Alexandra skriver, jag kommer med fred nu. Vad bra, okej. Ja. Hon vart beredd för dina väggar som du byggde upp. Vi tar i hand! Vi tar i hand! Vi tar i den här handen! Jag ska ta... Jimmy, lämna mig inte här! Vi måste bygga upp väggar nu! Det här är helt riktigt! Ja, vi håller på! Våra följare är galna! De jagar mig, vill uppa mig helt utan anledning. Ouch! Åh, nej! Brutalt! What? Vad är det här för något, Jimmy? Jag fixar bilar till oss. Okej, det här är ingen bra idé, det vet du va? Åh nej, vänta, jag vill åka med dig. Jag vill åka i bak. Lova mig att köra försiktigt. Jajamän, Jimmy! Du kan vara lugn. Är du säkert? Lova! Jag har full koll på bilen! Åh nej, rackars bananer! Tommy! Det är lugnt, Jimmy! Jag har nu gjort om bilen till en ubåt! Hej! Alexandra, snor vår bil! Alexandra! Nej! Ta henne! Åh nej! Okej, jag ska erkänna att jag kanske inte är världens bästa på att köra bil, men vi gör vårt bästa i alla fall. Vänta nu, vi är lite överbelastade här. Jag vet inte riktigt om den här bilen ska gå så här. Vänta nu, vad händer om man åker på den här när man flyger? Nej, tredje bilen. Jimmy, jag har en idé. Ta fram en bil och sätt i den. Och så kör du ut med gräsmattan, så ska jag hämta en sak. Bilen är framkörd. Nice, dude, Jimmy. Stå still med den där rackabajten, så ska vi se vad som händer nu. Nej, inte när det är vattnet igen. Det var den fjärde bilen. Jimmy, lägg inte den latare i vattnet. De håller på att skjuta på mig. Okej. Nu, Tommy. Vi behöver fixa mer. Boom. Vänta, de bara väljer in här. Vi måste ha en dörr också. Har jag pengar för det bara? 50 kronor kostar den. Ja, det har vi. Det kan inte ta oss. Nice. You shall not pass. Jag ser. Här är det. Kommer in här så får du smaka på mitt svärd. Yes. Galen panner. Vad är det här för någonting? Open close. Vad var det för någonting? Tom, öppna inte den där. Det kommer ju släppa in alla. Jimmy! Vad är det nu då? Varför sa du ingenting för? Nej, men alltså du. Jimmy! Ja? Man skulle kunna säga att jag gick till banken och gjorde ett litet uttag. Åh nej! Kolla, vi har massa vapen. Nej, men nej! Boom, bam, bing, dong. Ding, bräng. Oh my god, du har verkligen gjort det med allt. Nej, jag kan inte köpa dina grejer. Rackar bananer. Om ni ofar oss, får ni vårat ställe. Låter det som en bra deal, Jimmy? Nej, det låter inte som en bra deal. De kommer ju verkligen vilja ofa oss. Nu sticker jag härifrån. Nej, men du kan inte lämna oss. Bam. Kom tillbaka, till lilla rackarbajsare. Au. What? Jimmy! Wow, mythical drill, bam! Wow, titta, vi har en övervåning också. Kom och kolla! Här kan vi ju se ännu mer utav området. Vänta nu, jag har köpt en bomb! Nej.
Jimmy, jag har en idé. Den fick dig! Losers! Oh nej, jag borde inte ha gjort så där. Jimmy, jag flög iväg en bit. Titta, han står utanför vårt gömställe nu, mina vänner. Vi tar ofa dem. Vi försöker ofa dem. Oh, det är flygande ö där uppe. Coolt! Vi ofar dem, vi ofar dem. Visst är han tönt i den här tom? Vad snackar de om? Eller hur, Alexandra? Och du håller också med, ja. Oh nej! Bomb! Spräng! Det är bomb! Nej, det rullar för långt! Eller, det var inte jag. Va? Hallå? Vem var det som... Au! Sluta ofa mig! Nicola! Sluta kasta bomber! Jag kommer ofa dig, Tommy. Ja, men vi kan inte ofa bara, för vi är samma lag. Bort därifrån! Oh my god! Jimmy! Vänta, du sa ju att den inte skulle märkas på oss. Sorry, jag trodde fel. Så mina vänner, det är alltså min dags för oss att fortsätta bygga massa grejer här. Och jag kan köpa till skateboard, jag kan köpa till så mycket coola grejer. Men... What? Är det galet, ja? Sen tar vi och uppgraderar allting här. Boom! Hey, yo, hörni, kolla. Töntmästaren och Flax kommer ta dig. What? Vad snackar de om? Mina vänner, vi gör så här nu. De står där och försöker planera någonting. Jimmy, kom ner till mig. Ja! Har en plan. Om du går ut och ser att vi vill ha fred med dem där ute, då kommer de lita på oss. Men sen är de minst anade. Jag förstår precis. Så slänger vi en bomb på dem. Hörni, hallå. Vi vill ha fred. Ingen slåss här. Vi vill ta det lugnt och vi vill ha fred. Är ni säkra? Okej, vi ska bara ta fram bomben här medan vi pratar med dem. Ja, precis. Ska vi äta lite cupcake senare? Då ser jag lite... Nej, det rullar bort. Nej! Varför rullar det åt sidan för? Du kommer ju aldrig tro på oss någon mer. Nej, jag vet. Det är trust issues nu. Ja. Vänta, vad är det här inne, Jimmy? Har du gått in här? Wow! Skoj med mig! Jimmy, det är nu vi har kommit ner till den underjordiska hemliga bunkern. What? Rare token crate in... Wow, Jimmy, det är en crate där ute. Vi måste springa ut igen. Åh nej. Det här, mina vänner, betyder att det har droppat ut någonting här. Men var kan det vara någonstans? Jag vet inte, Jimmy. Jimmy, vart är du när jag behöver dig? Jag är här. Åh nej. Vänta, jag ser någonting där borta. Jag tror det kan vara den där kuben vi ska ha. Wow, jag springer dit. Åh nej, de där kabajsarna kommer efter oss nu. De är så snabba. Hur kan de vara så snabba? Det är pengar, jag vill ha pengar. Jag vill ha pengarna. Spräng jag med. Åh nej, jag har varit ofad av Amelia. Räckarskandaler. Okej, så vart var vi nu? Vänta nu, vi kan köpa till någonting här för 100 000. Men vi har inte råd med det. Jag måste faktiskt erkänna dig att det här stället är riktigt coolt. Men det är också lite läskigt. Ser ni, det ligger en massa bollar här också. Det här är alltså nere i vårt hemliga högkvarter. Det är så coolt. Skojar du med mig? Jag fick precis en idé. Vi tar bomben. Och sen rullar vi ut den här från mina vänner. Boom. Det här blir bra. Det här blir bra, mina vänner. Kolla vad bra. Oh my god. Brutalt, mina vänner. Det här var brutalt. Oh my god, vem var det som sköt? Jimmy! Det var jag. Jimmy, kämpa. Kom igen, offa. Nej, det är slut på honom med bom. Jimmy, du kommer bli offa. Akta bomben. Jag slängde ut en bomb. Men vadå, vilka? Oh my god. Det där är vad jag kallar ett dåligt samarbete. Kolla, lägger man en bomb i vatten, mina vänner. Wow! Det var ju sjukt långt. Vi provar igen. Wow! Ställ dig upp i vatten. Stå upp på bomben. Wow! Oh nej. Vi ses i nästa video, mina vänner. Tommy! Jag ska få tag på dig.